Vad var det här vi hörde för någon musik? Ja, det där efter var... Jag satt och mjukade upp minnet med gamla synder sen jag började min bana här med musiken här i stan. Hur började det egentligen? Ja, egentligen började när vi bodde i Stockholm. Jag började på att spela trumpet där uppe. Och gick i 3 år och sen flyttade vi tillbaka hit till stan. Och jag kom i kontakt dels med en dragspelare som heter Åke Engström som hade musikaffär här. Och genom honom fick jag kontakt med lite grann med Pelle Nilsson, så jag gjorde mitt första framträdande med Pelle och Åke och lite andra farbröder. Hade du fått öknamn med kniven på den tiden eller hur kom det sig? För det kanske många som är intresserade. Nej, inte då. Det kom när vi gick till läroverket, har jag för mig. Jag tror det. Så det var så pass tidigt så det var innan det du spelade med Pelle då? Ja, det här var 59-60 någon gång. Jag vet i alla fall att det var en Lucia. Jag gjorde entré där, det var på Marieberg förresten. Och det måste ha varit 59-60 någon gång. Hur fick du öknamnet egentligen? För det är lite udda öknamnet där. Ja, ja, det är absolut inget våldsbenäget för det har jag aldrig varit. Men jag vet inte, det var i skolan och det är ingen som vill kännas vid att jag har lagt på mig det namnet. Så det har fått gått ändå. Jag har inte forskat mig vidare i sen. Musiklivet startade ju tidigt, säger du. Ja. Hur blev utvecklingen? Sen var det att du höll på att träna på olika instrument eller såg det ut? Trumpet var det första och det gick jag faktiskt i skola och lärde mig. Spela efter noter och ja, ordentligt. Och sen när jag kom hit till stan så medverkade jag i skolorkestern här. Och hade en väldigt snäll lärare som heter Viktor Rask. Och sen, ja, det var väl trumpetbanan om jag säger. Sen då så kom vi in mer och mer på dansmusik och ja, det här. Och trumpeten var väl kvar fortfarande. Men du vet, sen började ju, så i Åke Williams orkester, där spelade jag både bas och lite trumpet. Men sen då framåt, vad ska jag säga, 61-62, då har ju själv hållit på Life, då kom ju gitarrerna. Ja. De bara rasade in. Då började du spela med gitarrband, förstår jag. Ja, då, vi var 5 killar som gick på läroverket i stan. Det var Christer Bergen, Bengt Asplund, Sune Ståläng, Jan Vastesson och jag. Och vi började på att repetera ett gäng som heter Four Pennies. Och det var mycket gitarrmusik där.
Vi hade lite blås också, men det var gitarrer som gällde då. Var det mycket folk ni bytte eller höll ni på med samma folk genom åren? Four Pennies, det var vi samma folk. Men sen då olika anledningar så sprack det och sen blev det andra orkestrar. För att då bildade vi, då träffade vi en kille som heter Bosse Martinsson, trumslagare. Och då bildade vi ett gäng som heter Bo Valentins. Och vi höll väl på, ja, vi höll på i 3-4 år, hade minst. Hade ni många som kom och gick i bandet? Vi var nog ganska intakta. Vi fick med en sångfågel också i det gänget, Monica Forsberg. Det var första gången jag sprang på henne i musikaliska sammanhang. Så hon var med och sjöng en session. Och sen så hon fick annat så hon slutade. Och sen var vi, jag kommer inte ihåg var vi var och spelade, så träffade vi en norrman som hette Jan Höjland. Som var intresserad och han flyttade hit till stan sen. Så då åkte vi med honom ett par år. Han gjorde väl en massa hitlåtar då, han då? Ja, bland annat den här 10 000 röda rosor. Den låg ju, jag tror den låg på Svensktoppen, den hade, det var nog gränsen till några rekord tror jag. Men sen kom det ju andra då som, men den låg väldigt, väldigt länge på Svensktoppen. Lade ni ner band då, eller var det att Jan Höjland stack åt sitt håll eller? Nej, vi slutade. Och sen Bo Valentins fortsatte i annan konstellation. Och vi drog väl åt vårat håll, några stycken. Och då bildade vi, eller ja, det kom en kille hit som hade haft Tötas. Som heter Ronny Lundström. Och då drog vi ihop en orkester som heter Bob Cantons. Vad var det för typ av musik då? Ja, då var det Telstars. Den typen, Telstars Beatmakers. Thank you.
Sen var det ganska roligt i det här gänget att vi sjöng. Vi sjöng fyrstämmigt. Vi la ner väldigt mycket jobb på just sång. Och det var roligt. Det är rätt svårt, men det är en utmaning alltså. Och vi lyckas så få det att låta ganska hyfsat, får jag lov att säga. Det var inte många band som körde med stämsång överhuvudtaget. Nej, det var inte det. Och vi började med lite smått och traggla och det gick bättre och bättre. Och vi tog med, vi la in låtar som var, jag vet vi hade lite hot när ni singers bland annat och sånt där och hade med på repertoaren. Och ni åkte runt på dansbanorna då var det väldigt bred musiksmak egentligen, kan du spänna över då? Om du säger att det var beatmakers stuke och sen kommer hot när ni singer. Ja, det var brett. Jag har alltid varit för det här lite bredare repertoarerna. Att man vill inte snuva in i en korridor liksom, utan det ska finnas lite av varje. Och det tror jag man tjänar på.